Jaha, jag står här i en röstlokal någonstans i Sverige inför ödesvalet 2018. Och jag tänkte få tillfället att prata med någon väljare. Ska se om vi har någon här. Här kommer en. Släntrande här. God dag, god dag. Ja, tjena. Hej. Vem är du? Ja, Anders Jansson heter jag. Förstagångsväljare, nej. Nej, vad fan. Nej, nej. Jag röstar alla. Nej, men nu jävlar. Nu blir det förändring på riktigt alltså. Nu jävlar ska jag rösta på Sverigedemokraterna. Okej. Nu tänker jag så här att förändring blir det säkert, men frågan är vilken förändring det blir. Men om vi bortser från hur de har betett sig de senaste åren så kan vi titta lite grann på vad de säger att de vill och vad de har lovat. Alltså titta här ska vi se ett exempel. Alltså alla svenska medborgare ska inte längre få rösta, de vill ha enpartistat, begränsa yttrandefriheten och fria pressen. Kvinnor ska få inskränkta rättigheter till abort och sen vill de ta bort 53 miljarder från skola, vård och omsorg. Oj, så det är väldigt mycket pengar. Ja, så det är en förändring. Jag tänker även på lite löften som de har gett. De vill ju faktiskt sänka skatten för pensionärer. Ja. Och så vill de höja A-kassan. De vill ge mer pengar till äldrevården. Och så vill de att vinster i välfärden ska begränsas. Just det. Det har de inte hållit. Ja. Och då undrar jag hur herr Johansson tänker rösta. Det blir ju SD. Ja, nej, men vänta nu här. Jag tänkte så här alltså att SD vill alltså ta bort demokratin. Just det, förbjuda oliktänkande. Ja, de vill alltså inskränka kvinnors bestämmande rätt. Just det, och ta bort pengar från vård, skola och omsorg. Ja, precis. Och så då röstar vi. Ja, men det blir ju SD. Ja, men vänta nu här för helvete, herr Johansson. De vill rösta bort både demokrati och välfärd i samma val som kan bli det sista fria valet i Sverige. Det här påminner ju om den gamla Killinggänget-sketchen om nazisterna. Killinggänget, snacka om 90-tal, det är ju skitlänge sedan. Och sen var det ju typ om nazister på 30-tal, det är ju fan det. Men det kan bli så igen. Ja, du tänker så. Ja. Ja. Och då, hur röstar herr Johansson? Nej, det är SD.